Ja, vi befinner oss vid Björkfors kraftverk i Lappfors och vi ska i det här programmet få bekanta oss med kraftverket och vi ska också få veta vilken betydelse kraftverken längs SCA har för elproduktionen och elförsörjningen i Pedersöre. Ralf Bertola, när startade här elproduktionen här vid Björkfors? Här vid Björkfors startades elproduktionen 1932. Före det hade man byggt bland annat den damm som vi ser här eller dess föregångare som byggdes 1929, 30, 31. Och den gamla maskin som vi nu ser på ute på kraftverksplan var den maskin som då installerades. Det här, vem var som byggde det här kraftverket? Jag vill inte Lappforsbo. Kraftverket byggdes av Sandkulla Kvarno elektricitetsverk eller dess ägare Theodor Albeck med bröder. Ja. Och numera så är det inte Albeck som är ägare till det här kraftverket. Eller vem är som äger det här? Nu äger idag ägare och Herrfors AB bolaget. Det här byggdes så var det ett stort projekt det här att gräva den här kanalen och det måste ju ha varit ett jättearbete på den här tiden. Arbetet var ett stort arbete den tiden, det får man väl anta. För mig har berättats att man bland annat helt och hållet utförde det här med handarbete, åtminstone vad gällde jordarbetena. Ett vattenkraftverk är ju speciellt på det viset att det omfattar i allmänhet mycket jord, massa förflyttningar. Just när vi startade ändå sen och när det kom igång det här kraftverket, vad omfattning hade det här produktionen i början? Produktionen var då till sin karaktär stor. Kraftverket var planerat och hade tillstånd för en, som det läses någonstans, att för 1500 hästkrafter eller idag 1200 kilowatt. Det byggdes då ut med cirka 150 kilowatt i början. Eller den första maskinen, den andra maskinen som togs i bruk 1934 kompletterade den här och då hade man totalt en effekt på cirka 800 kilowatt. Och då hade man en mycket stor kapacitet för att leverera el, mer än vad man då hade egentligen avsättning för i vissa tider på dygnet. Vart såldes det här strömmen? Hur stod det här nätet i början? Nätet var ju i början litet men byggdes efterhand större. Först var det en linje till Tärjärv, sen en till Jakobstad och via de här linjerna levererades ström till, om vi tar väl det, Jakobstad, Tärjärv förstås förutom Lappfors, Kronoby, Kaustby, Veteli, Halsua och delar av Evijärvi och Purmo. Så här täckte redan med starten och mer än behovet här i Lappfors alltså? Mycket större. Det man kallade, har jag sett i en gammal österbottning från 40-talet, för Österbottens Imatra. Ja, just. I början så var ju förstås det här produktion närmast kanske avsedd för belysning eller hur det var? Elproduktionen var närmast avsedd för belysning och men snabbt kom också med vissa perioders elanvändning, till exempel tröskning var en man hade en motor som så att säga ambulera, som vi kanske minns ännu från efterkrigstiden, så minns jag själv när sådana åkte omkring i byarna. Det här var en sån där jordbruksanvändning, jordbruksproduktionsanvändning. Och det här dagens produktion i förhållande till förbrukningen i Pedersöre, klarar ni av att producera den ström som Pedersöre behöver med de krafter som bolaget har? Bolaget distribuerar i tre områden här i Pedersöre, i Tärjärv och Oravaisområdena. Elanskaffningen 1988 var 83 miljoner kilowattimmar
Och de fem kraftverken som bolaget har, förutom Björkfors, även Kattilakoski, Finnholm, Långfors och Härfors, producerade tillsammans 32 miljoner, eller cirka en tredjedel av hela bolagets elanvändning. Den producerade delen som bolaget har så motsvarar ungefär Peder Söres elanvändning. Så man har räknat ihop med det här övriga kraftverken som finns här längs SCO, elektrokraftverk, så det här så räcker det mer än väl till för Peder Söres behov, det som produceras här. För tillfället, ja. Och det här gamla turbinen, den är fortfarande drift. Den går hela tiden fortfarande. Den går hela tiden, förutom vissa serviceåtgärder. Men vintertid eller högvattentiden är alltid den här gamla med den. Om vi jämför det här det här gamla generatorn och det här nya. Vad är det för skillnad i effekten på det här? Den här ena nominella effekten är på 600 kVA och den gamla och den nya är på 1000 kVA, det elektriska mått. Så att den är 1,5 gånger större den nya. Men den gamla, vad gäller principiella uppbyggnaden, så är den mycket likadan den nya. Eller det är två syskonpar, men det är av olika generationer. Vad säger tydligt att det här likheten? Den likheten kanske syns här när det gäller regulatorerna, men speciellt om man tömmer kraftverket och tittar på själva turbinen så är de nästan exakt likadana. Vi har det första kraftverket här vid Kattilakoski. Det byggdes 1979 och 1980. Och det består av en horisontal rörturbin. Och dess kapacitet är 9,3 miljoner kilowattimmar per år. Nu är Björkfors, som vi har berättat om här, ligger här. Det byggdes, som vi har sagt, 34 och kompletterades 65. Samt utförde försök med automatik här senaste år. Finnholm ligger en bit nedanom. Det består av två maskiner. En Francis som installerades 1962 och en horisontal kaplanturbin installerad 1978. Följande bolagets kraftverk här i SCO är Långforsen. Det är ett gammalt kraftverksställe, men själva kraftverket som nu finns där byggdes 1985. Det består av en kaplanturbin. Dess årsproduktion ligger på 5,7 miljoner kilowattimmar. Det sista kraftverket i SCO före Lars Mosjö ligger här vid Härforsen, därifrån bolaget fått sitt namn. Det består av två maskiner. Ett installerat 1962 och det senare, Härfors 2, installerad 1978. Det har en produktion på 3,5 miljoner kilowattimmar. Här på planschen ser vi ett kraftverks längdsnitt. Här visar jag, här har vi övre vattnet och här har vi nedre vattnet. Och det här har man i en sån här ett vattenkraft sammanfört en räcka forsar till ett sån här fallavsnitt. Man leder vattnet genom kraftverket via turbinen. Här har vi turbinen, den som man inte i allmänhet ser i ett kraftverk. Vattnet leds så att det sätter igång en
propeller som driver axeln, vilken i sin tur driver generatorn som alstrar elektriciteten. I det här kraftverket går elektriciteten vidare från generatorn upp till ett ställverksutrymme. Ställverket är inte här inritat, men det finns här på det här utrymmet, och via kablar vidare till användarna via nätet.